Värmland tappar befolkning. Det dör fler än det föds. Det flyttar ut fler än det flyttar in. Och det leder till brist på arbetskraft. Samtidigt vet vi att det lever cirka 14 000 värmlänningar i utanförskap. Det kan vara arbetslösa, funktionshindrade, utrikesfödda eller människor med socialt tung ryggsäck. Vi gillar inte läget. Jag heter Emma. Och jag heter Inger. Och vi träffades genom Halv åtta hos mig i Sunne. Ja, och nu tränar vi ihop. Jag tyckte att det var ett kul sätt att träffa nya människor. Maten är ju en grej där, men det i vart fall jag syns det är hyggligt att träffas och pratas då. I Sunne gjordes en variant av tv-programmet Halv åtta hos mig. Det låg inte fokus på maten, utan på att träffa nya människor och ha trevligt tillsammans. Tellas i Hagfors är en mötesplats som är öppen för alla. Dit är du välkommen för att låna en dator, dricka en kopp kaffe eller bara för att umgås. Det anordnas även aktiviteter. Vilka? Det är du som besökare med och påverkar. Det känns ju att man gör ett bra jobb. Mm. Att det verkar ni eftersom du kommer hit. Tellas ger oss möjlighet att träffas många folk från olika kulturer, från olika länder. Tellas är mycket hjälpfull. Fröding Arena på Kronoparken i Karlstad. Det är ytterligare ett exempel på en öppen mötesplats. Där finns ett café. Det erbjuds bland annat sykurs, gympa och läxhjälp. Fröding Arena ska ses som ett nav dit alla är välkomna. Jag brinner för det här jobbet och jag vill göra mitt bästa för de som behöver hjälp. Det betyder mycket för att de kvinnor eller män som är hemma och har ingenting att göra. Så det är bra för dem att de vet och att det finns en öppen plats för dem att komma in och prata med varandra och byta ord med varandra. Och sitta och dricka kaffe och ha kul med varandra när de kommer hit och det finns någon att hjälpa dem. I Forshaga Deje finner ni den hedersomnämnda fritidsbanken. Tänk ett bibliotek, fast det du lånar är sport- och fritidsartiklar. Alla kan låna, allt är gratis. Det bästa med mitt jobb är att jag träffar ett antal människor och alla är så glada och så otroligt tacksamma för att de kan få tag på sån här utrustning på ett enkelt sätt. Slalomutrustning, skidor, pjäxor, längdskidor och vi har fått in fotbollsskor, rollerblades, inlines, klubbor till både bandy och ishockey och innebandy, fotbollar, beachvolleyplan lite längre bort här, så vi har även beachbollar som man kan komma och låna och tog man dit och spelar. Jag tycker Fritidsbanken är jättebra för miljön och plånboken och att min son som är 4 år, han växer ut mycket saker och behöver mycket nya fritidsprylar till olika aktiviteter. Värmland tappar befolkning. Det här är några exempel på hur man kan få människor att trivas och stanna kvar. Gilla inte läget. Nej, gilla inte läget. Gilla inte läget. Gilla inte läget. Gilla inte läget.